Hej allihopa! Idag så tänkte jag göra... Sluta! Idag så tänkte jag göra en brother tag, alltså när jag och min storbror svarar på lite frågor. Du kan presentera dig själv. Jag heter Fabian och jag är storbror till den här saken. That's me. Och det är allt jag vet. Japp, men jag har skrivit ner lite frågor här. Mm-hmm. Första frågan är, hur gamla är ni? Tänkte börja lite enkelt. Ja, jag är 19. Och jag är 16 och ett halvt. Det är ju en fråga, inte bara till mig, det är ju till oss. Ja, det är det. Men du, det är bara så här, ja, introduktionsfråga. Fråga två är favorit slash roligaste minne tillsammans. Har du något på G? Hoppa studsmatta med såpa. Ja, det var riktigt kul. Alltså prova det, eller prova inte det, för det är ganska farligt. Nej, jo, prova det. Okej. Man har i alla fall massa såpa och typ lite vatten på studsmatta. Och sen så hoppar man och så typ dör man. Halkar man. Bambi på is. Det är väldigt kul. Det håller jag med om. Det är som att hoppa med rullskridskor. Det har jag också testat. Ja, det tror jag inte som har gjort. Bråkar ni? Jag tycker inte vi bråkar så mycket längre. Det sker ibland. Ibland, ja. Men inte så... Gnabbar. Ja, tjafsar. Ja. Typ. Det är en fight. Nej. Det var länge sedan vi slog varandra. Mm. Om man säger så. Förutom Fabian. Vem tar längst tid att göra sig i ordning på morgonen? Men ja, fast du tar ganska lång tid på dig också egentligen. När går du upp? 7. 7. Och du går 8. Ja. Ja. Jag går också upp 7. Ja, men jag tänker på, sen jag chillar ju när jag äter frukost och liksom så här läser nyheter så där. Jag tänker att de menar liksom badrumstid. Okej, det tror jag gör längst på. Ja. Absolut. Har ni smeknamn för varandra? Ja. Mm. Vi har Tönten. Så roligt. Okej, men vi har Steffin. Steffni. Det är ju sådana du gillar. Ja, favoriterna. När jag var liten blev jag väldigt sur när han kallade mig det. Har jag några mer bra? Nej. Jag tar lite det som kommer, ja. Det som känns rätt där och då. Och så får jag bara fatta att det är jag. Ja. Jag har ju Ferb. Just det. Den är du inte ett fan av. Fab. Det är bättre. Furball. Fabulicious. Ja, okej. Ja, det är väl dem. Ja. Vad har ni gemensamt? Vi är släkt. Biologi. Mm. Nej, men typ så här, att vi spenderar tid tillsammans. Vi gör ju mycket så här, julafton och allt sånt där. Så vi har ju liksom familjen. Ja. Men vi har inte så mycket gemensamma intressen. Nej, jag tror att det är en annan fråga. Mm. Mm, men det har inte så mycket. Nej. Vad var det senaste ni smsade varandra? Det har jag ingen. Nej, för Fabian tar bort alla sms på direkten. Nästan alla sms. Typ. Jo, men det var om jag skulle köpa Nutella eller inte. Just det. Åk och köper flingor. Då säger jag okej, köp Nutella också. Behövs det idag? Och då säger jag nej. Och då sa han vi köper imorgon. Jag vill jättegärna ha Nutella. Okej, är ni nära varandra? Mm. Närmare än tidigare, ja. Kan man säga. Men det tycker jag att vi är ändå. Vad finns det som du stör dig på hos den andra? Åh, herregud. Så här, icke-kunskap, typ så här allmänt vetande, historisk kunskap. Oj, vad mycket påhopp, det här, så här kunde du. Städning, att du så här lämnar allting kvar efter dig. Och ditt rum ser ut som typ Hiroshima efter bomben. Mm. Där har vi historien. Ja, jag vet faktiskt vad det var. Okay. Tack. Då kan jag säga att du förstör varenda konversation man kan ha. Du bara säger något som med flit då, för att få den att bli så stel. Fast nu överdriver jag. Ja, men du gör så ofta. Ja. Typ när man sitter och äter middag, jag och mina kompisar, så är Fabian med, så säger någon någonting. Då bara drar han en kommentar så att alla blir tysta och så blir jätteobekvämt. Någon måste göra det. Mm. Någonting ni gillar att göra tillsammans? Åka bil, spela golf. Spela rockband, gjorde vi mycket förut. Ja. Det är kul. Beatles såklart. Visa ett gammalt foto på er, det kan jag klistra in här någonstans. Har vi massa fina. Ja, där. Vem är mest lik mamman slash pappan? Jag är ju, sägs ju vara väldigt lik mamma. Du är väldigt lik mamma. Mm. Jag är adopterad. Mm. Men, nej, jag är inte så lik någon, men jag skulle säga pappa. Mm. Ja. Vem har mest talang?
Behöver jag svara på det? This guy. Nej. Gitarr, bas, piano, golf. Nej, men allt det där, det är musik kan du ju få. Okej. Okay. Där får du. Idrott. Okej. Okay. Bil. Tennis. Men bil. Allmän kunskap. Okej, okay, Fabian har mer talang än mig. Tack. Vi hoppar den. Vem är modigast av er två? Du är inte så modig. Du är på vad det handlar om. Nej. Om det är så här, men bara gör det. Då gör man det bara. Ja. Men det är något typ så här. Du är ju lite så här. Nej. Ja, det beror helt på hur förberedd man är. Okay. Vet man om vad som kommer så är det inte. Men då är det ingen idé att vara modig om du liksom vet. Jo, men så här, om det fortfarande är farligt men du har så här utrustningen liksom, eller något sånt där. Då kan man göra det. Okej. Okay. Vem är största pain in the asset? För vem? För den, alltså vem är liksom störst? Vem är jobbigast av oss? Jag tror att jag stör mig mer på dig än vad du stör på mig. Mm, kanske. Ja, så jag stör mig inte så jättemycket på dig. Nej. Det är bara så här lite smått irriterande ibland. Mm. Jag är väl irriterande ganska ofta, kan jag tänka mig. Mycket sant. Mm. Vilka länder har ni varit i tillsammans? Vem har varit i flest? Jag tror vi ligger rätt lika. Ja, du har ju varit i lite fler när jag inte levde. Det är sant. Men å andra sidan har jag varit i Abu Dhabi. Men då har jag varit i Italien och sådär när jag åkte vidare. Men vi har väl varit på Cypern många gånger. Ja, fast jag har varit i Turkiet och Egypten har vi varit i. Ja, just det. Paris, London, England. Frankrike. Ja, England. Frankrike har vi varit i jättemycket. Vi har varit i USA. USA tillsammans. Vi har varit i Danmark. Thailand. Grekland var vi aldrig tillsammans. Nej, det var jag. Där. Och du var inte med i Italien? Nej, fast jag har varit i Grekland, Istanbul, alltså Turkiet, Marocko och Abu Dhabi. Men inte Monaco? Nej. Det är jag. Okej. Vem av er är drygast? Det är jag. Den tar jag. Och den är jag nöjd med. Okej. Okay. Har ni förhållanden? Nej. Ja. Mm. Ska ni utomlands i sommar? Jag skulle utomlands men det blev inte av och du ska... Inte. Jo, det ska jag. Jag ska till 5 dagar till London. Med några kompisar. Mysigt. Och sista frågan då. Det här gick ganska fort. Beskriv varandra med ett ord. Ska du börja? Fashionista. Jag vet inte riktigt vad det betyder. Nej, men typ såhär, cooling. Men är du seriös nu? Ja. Tack. Varsågod. Nej, nu blev det jobbigt. Alltså jag skulle typ säga lite den du sa, fast lite såhär, fashionabel. Mm. Eller liksom, vad heter det? Medveten om dig själv, hur du framstår, typ. Det var väldigt många ord. Ja, jo, men kan man säga ett ord för det? Perfekt. Okej, okay. Fabian är perfekt. Tror jag han benämnde sig själv mer. Men... Ja, så det var alla frågor. Det gick ganska snabbt. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Då får ni jättegärna ge den en tumme upp. Jag tycker det. Och jag tyckte det var kul att vara med också. Vad bra. Då kanske du får vara med i en till video någon gång. Just det. Det är med bra. Ja. Absolut. Så hoppas ni får en jättebra dag så hörs vi i nästa video. Puss!